hunden ska sluta pinka på våra plattor. Lyssna inte på den elaka gubben, prins. Anders, såg du vad gubben gjorde? Vad gjorde du med hunden? Det är väl ingen hund. Ser mer ut som en vinterkänga med ögon. Idiot! Det är inte så lätt att ta livet av sig som man tror.